Hejsan och välkomna hit. Idag tänkte jag göra ett kort. Ett lite maskulint kort. Jag tycker ju om den kortstilen. Jag tänker göra det på en fyrkantig kortbas. Som min focal point, alltså centrum, det är blickfånget, ska jag använda någon av de här bilderna. Och det är ett ark från Reprint, Vintage Transport. Tycker verkligen om de här bilderna. Och sen så tänkte jag använda en liten dice från Rock Stamps. Grattis! Med lite kugghjul. Som jag tror blir snyggt. Och sen då lite kugghjul i metall också. Har några stycken här att välja på. Och sen tycker jag snöra är trevligt att använda på kort. Så kanske jag gör det. Och sen papperna. Det är för Ridderholms design. Fall Flea Market. Ser så ut på den sidan. Och jag tänker använda den sidan. Tillsammans med den. Ser så den ut på baksidan. Och som cardstock har jag valt kraftfärgad från Basel. Och sen har jag en bit vit cardstock också. Som jag bara tänkte använda lite runt om vissa pappersbitar. Sen har jag dubbelhäftande tejp. Och Skaparlustens bokbindarlim. Jag har valt denna bilden. Den med tåget. Och klippt ut det så det blir en liten vit kant runt om. Och där har jag min kortbas. Jag har skurit till en bit kraftfärgat från Basel. Så att det blir en liten vit kant runt om. Behöver inte vara så stor. Och som vanligt så sätter jag alltid tejp på första lagret. Närmast kortbasen. Så att eventuella bubblor av lim och sådär inte syns på insidan av kortet. Men så nu var på den säkra sidan så att det verkligen ska hålla. Så att tejpen blir gammal och släpper. Så sätter jag pyttelite så här. Så ska vi få dit den. Se någonting. Och till mitt nästa lager har jag valt denna. Jag tycker den blir snygg där. Får en liten känsla av vintage. Jag tänkte att det är inte alltid jag inkar mina kanter, men denna gången tänkte jag faktiskt göra det. Och jag börjar med Gather Twigs. Så tar jag bara lite grann. Sådär. Så får vi se om jag tycker det räcker. Jag tänker först vintage foto, men min dyna är nog lite torr. Så. Nästa bruna jag har, det är walnut stain och den är ju rätt så mörk, men man kanske bara kan dutta så här längs sidan. Men inte så att det går in på själva pappret. Så.
Och nu kan jag sätta, använda bara limmet. Och så vill jag ha det bruna upp där och lite. Det lagret. Och sen skulle jag ha min focal point där, men då ser det lite tomt ut, så tänkte jag, men då fortsätter jag väl med lite papper. Och denna gången tänkte jag om jag har en vit som botten, så tar det upp det vita i kortbasen och det vita här. Och sen har jag en bit kraftfärgat som är 2 1/8, så den är nog 2 1/4. Sen är lite, jag vill liksom inte att man ska bara ana det här vita bakom. Och sen har jag den som jag tänkte sätta där någonting. Så. Jag tänkte likadant här, så tar vi väl lite ink. Och det är Gather Twigs först. Och så tar vi lite Walnut Stain där och bara och gör så. Det blir bara en aning mer svart precis. Kan vi sätta dit den först. Lite där, men mer på den sidan. Så blir det lite levande kortet. Så sätter vi ner den. Lägger jag den där bara så jag ska se så jag får den på rätt ställe. Det blir inte bra. Och så trycker vi till. Ser någonting. Lägger jag den så. Så har jag lite såna här 3D-kuddar. Eller tejp. Här har jag Bronze Age. Om jag tar lite på.
Sen tycker jag om rich copper också. Och jag tycker det är om att blanda olika vaxer. Det är lite glansigt sådär. Jag tyckte det såg lite tomt ut här. Så jag tänkte vi tar nu lite. Det hade varit allra bäst om jag hade kommit på det här först. Men som vanligt så är det ju lite det här. Att idéerna kan komma under tiden. Man jobbar med sakerna. Kanske lite dum precis över. Sätter vi dit den här. Sen kan vi ju ta lite rich copper på de här också. Så blir det ungefär samma nyans. Lite rödare än vad den var från början. Sätter vi den där. Om man nu fortfarande tycker att det känns lite tomt så kan man ta en penna och då har jag 04 från Hybrid Technica Pentel. Och så har jag en liten avbruten linjal. Och nu kommer jag till att ta ett streck. En bit in runt om mitt mönsterpapper.
ramar liksom in. Kortet lite extra. Det blir ungefär som en distress. Man vill göra det att man vill ha en kant, men att man gör det med streck istället. Frågan om jag ska göra det på bilden också. Jag behöver inte göra det över hela. Jag kan ju ta en sån här kant bara. I hörnen. Så här blir det färdiga kortet, vilket jag är nöjd med. Man kunde ju stansat ut denna en gång till och bara klippt bort kugghjulen och stoppat in dem lite här och var. Men jag tror nog att det räcker så här. Man behöver ju inte göra hur mycket som helst. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej då!